Så styrs EU. Europeiska unionen, EU, är en organisation där de flesta länder i Europa är med. EU har en egen flagga. Den är blå med gula stjärnor. De flesta av EUs kontor ligger i Belgiens huvudstad Bryssel. EU har både en riksdag, en regering, en domstol och en bank. En särskild myndighet kontrollerar att ingen fuskar med pengar. Europaparlamentet är EUs riksdag. Politikerna i parlamentet är med och bestämmer över alla nya lagar i EU. Vart femte år röstar folken i EU-länderna på vilka politiker som ska jobba i parlamentet. EU-kommissionen brukar kallas för EUs regering. EU-kommissionen kommer med förslag till nya lagar och ser till att lagarna börjar gälla i alla länder. Varje land har en politiker i EU-kommissionen. Ylva Johansson är Sveriges EU-kommissionär. Hon är socialdemokrat. EU-ländernas egna regeringar har stor makt i EU. Precis som EUs riksdag ska de godkänna alla nya lagar. När ländernas ledare träffas kallas det för EU-toppmöte. När de ska bestämma om särskilt viktiga frågor måste alla ledare vara överens. EU-domstolen ser till att länderna följer EUs lagar. I domstolen arbetar domare från alla länderna i EU. EUs bank heter Europeiska centralbanken. Banken sköter EUs ekonomiska politik och bestämmer över EUs egna pengar, euro. Tillsammans jobbar de olika delarna för att EU ska fungera. Ingen annanstans i världen finns ett liknande samarbete mellan länder.